Jan Roar Mjölneröd. Vi tar det här, Jan Roar, grattis till det här. Många tack för det. Rekordsänkning, 1,5 sekund ser det ut som. Ja då, och det blev ju väldigt riktigt för årets del idag, så, men hästen gjorde ett väldigt fint löp, så det var bra. Steno tempo är med de två största favoriterna och du smög bakom. Ja, så det passade oss ju egentligen väldigt fint och de gjorde ju fina löp dem också, men det är klart vi fick det bästa löp idag. Sen tog du en rövare där och gick invändigt och hoppas på lucka. Ja, vi körde ju lite på chans då. Jag syns ju hade inte löst ett reaspår i sista sving där, men ja, det löste sig ju där, så jag måste ha lite tur på vägen. Grattis till det. Tack för det.